Jag måste fråga Evelina. Mm. Jonathan har ju visat ganska starkt intresse för dig. Mm. Hur liksom känner du för det? Nej, men vi har väldigt lika syn på liksom hur vi vill att... Eller hur man ska förhålla sig till en relation. Liksom, och jag berättade ganska snabbt att typ, jag har väldigt gett att ge mer än vad jag tar liksom, i ett förhållande. Och det är väldigt viktigt för mig i nästa förhållande att känna att jag får lika mycket tillbaka. Liksom. Ja, gud ja. Vem är mest intressant? Han eller Patrik? Alltså jag tycker fortfarande Patrik. För att jag fick sån jävla wow-känsla av han typ. Wow-känsla? Ja. Av Patrik? Ja, men värsta typ, alltså, jag har hört. Typ hela hans sätt att vara på typ. Väder och oxe är kompatibla. Just so you know. Men låt dem utforska det själva. Ja. Men just saying. Honey, you don't want him. So. Eller? Alltså, tills det kommer in någon som verkligen är min typ så kommer jag fortfarande vilja ha honom. Men känns det inte lite fel då att du ska ta så många alltså, dagar eller veckor och sova med Patrik när du bara känner vänskap? När Evelina känner wow-känslan för honom. Mm. Nej, jo. Men sen är det ju också upp till honom. Absolut, vill han absolut. Gå till Evelina så får han göra det. Jag har ju aldrig tänkt på att jag ska bli singel bara för att Evelina ska få lära känna honom. Varför ska jag välja att bli singel bara för det liksom? Då får ju Patrik välja att bli singel istället. Varför ska jag behöva göra det? Jag vill inte bli sårbar. Jag tycker ju åtminstone att ni båda ska prata med honom. Ja, det tycker jag med. Ja. Absolut. Det blir väldigt och han är så jävla oklar, det är det som är problemet. Han vet inte hur man pratar med en jävla kvinna. Han vet inte hur man gör. Och det säger mycket om honom. Jag blir fortfarande väldigt ledsen över att höra sättet Sabrina pratar om Patrik på. Jag känner liksom pirr i hela kroppen av honom. Och jag blir... ledsen att hon håller kvar honom liksom, när jag och han liksom hade kunnat testa någonting.